Hej och välkommen till Tompas dagliga droppar. Idag tänkte jag nämna någonting om en sak som jag har brottats med mycket. För ett antal år sedan så hamnade jag i en situation där jag kände mig fruktansvärt otillräcklig. På den tiden då var jag egen företagare i IT-branschen. Jag sysslade med utbildning. Jag jobbade dels själv men jag samarbetade också med andra. Och jag hamnade i en situation där jag kände att men jag klarar inte det här riktigt ordentligt. Jag oroade mig för ekonomin och det blev så illa för mig så att jag kände att jag orkar inte vara kvar på den här planeten längre. Och har man kommit så långt så att man känner att man inte längre tycker livet är värt att leva, då är det väldigt illa. Och jag tyckte inte jag kunde hantera den där situationen vidare bra. Jag är ju här. Så på ett sätt var det ju bra. Jag lever fortfarande. Och det är jag väldigt tacksam för. Men det där satte spår, de där känslorna och det som hände. Och jag hamnade på sjukhus och jag fick gå på antidepressiv medicin och sådär. Under en kortare period. Och det skapade också oro för människor i min närhet som bekymrade sig över mig. Det gick ett antal år. Och sen hösten 2013 så blev det problem på nytt. Då hade jag återigen tänkt starta egen verksamhet, bli egen företagare igen, och det hade jag inte sysslat med under ett antal år. Jag längtade lite grann tillbaka till det där att vara min egen. Att kunna styra på ett annat sätt över min egen tid. Det ska jag återkomma till på ett annat sätt längre fram. Men i det här fallet så, jag satte igång förberedelser och det var återigen IT och utbildning det handlade om. Det här kände mig hemma. Och jag pluggade in nyheter i vissa programvaror och sådär. Och så fick jag ett av mina första uppdrag i det nya sammanhanget. Jag jobbade på uppdrag åt ett annat företag. Men det blev inte alls som jag hade tänkt mig. Jag mötte människor som jag tyckte kunde väldigt mycket mer än jag själv. Och det är ju väldigt frustrerande om du som utbildare ska lära andra människor någonting och så känner du att de du träffar är duktigare än vad du själv är. Och börjar ställa frågor som jag känner att det här kan jag inte svara på. Jag försökte vara smart och säga så här intressant fråga. Jag ska ta reda på det och återkomma med svar. Och det försökte jag göra men jag tyckte inte jag kunde svara där heller. Jag blev helt desperat och jag hamnade i samma läge som jag hade gjort många år tidigare. Jag trodde inte det skulle hända. Jag blev liksom så förlamad och började ifrågasätta mig själv på alla möjliga sätt. Återigen så hamnade jag i det otäcka mörker man kan hamna i som människa. Där man känner att jag klarar inte det här. Jag står inte ut längre. Jag vill inte leva längre. Det var inte roligt kan jag säga. Jag ska inte gå in på alla detaljer runt det hela. Men det blev sjukhusvistelse igen till slut och så. Och lång rehabilitering. Vad jag vill komma till här i varje fall, det är att jag känner att det här är någonting som kan beröra många människor. Kanske inte att man har självmordstankar direkt, men att man hamnar i situationen där man mår väldigt dåligt. Och det är svårt att ta sig ur. Hur kan man ta sig ur en sån riktig formsvacka i livet? Vad kan man göra? Hur kan jag påverka det här själv? Hur kan jag ta hjälp av andra människor? Det finns många frågor runt detta. Och det viktigaste tror jag, det är ju, känner jag i alla fall, för min del, det har varit att förändra mitt tankesätt. Och mitt största problem i det här sammanhanget har varit att jag inte litat på mig själv. Jag har inte litat på att jag är tillräckligt bra. På engelska ska säga, you're not good enough. Och ändå har många människor sagt till mig att jag verkligen är tillräckligt bra, att jag har mycket att tillföra andra. Och det är en anledning till att jag väljer att göra det här. Och prata i den här kanalen. Och ha en egen kanal. Visst är det häftigt. Så jag hoppas att det kan inspirera andra. Att känna att det är aldrig riktigt kört. Det finns ofta vägar att välja som är klokare än de vägar man har valt tidigare.
Man behöver ta nya beslut, behöver se på sig själv på ett annat sätt, behöver se på omgivningen på ett annat sätt, behöver se på livet på ett nytt sätt. Och jag känner att jag har lyckats med det när det gäller mig själv. Sen kan jag inte alltid hjälpa alla andra. Jag är inte psykolog, jag är inte terapeut. Jag är bara en människa med mycket livserfarenhet. Och idag så är jag tacksam över att jag har varit så illa däran känslomässigt. För det gör att jag kan glädja mig så mycket mer åt livet som det är nu. Åt min tillvaro så som jag har den idag. Och då ska ni veta att jag har ändå från den tid när det var som mörkast som konsekvens av det en massa skulder. Flera 100 000 kronor som jag successivt håller på att försöka betala tillbaka till kronofogden och sådär. Men ja, jag kan inte göra så himla mycket åt det. Mer än att jobba på och leva och arbeta och ja, betala av den där skulden. Det är ingenting som jag deppar ihop över längre. Så som jag skulle gjort för några år sedan. Tyck gärna till. Berätta gärna vad du har för erfarenheter i kommentarerna under det här inlägget. Och så får vi igång en dialog kring de här frågorna. Det hade varit roligt. Jag hoppas att den här dagliga droppen gav dig tankar och inspiration och funderingar och reflektion. Jag hoppas att vi ses snart igen. Toppas dagliga droppar. Tack för idag.